Tjena! Hej! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du själv? Ja, det här blir ju en spännande stund. Ja, det blir spännande. Det känns väldigt bra faktiskt. Jag är redo och besvara era frågor nu. Ja, det finns en hel del undringar om dig, vem du är, Moa. Jag har fått väldigt mycket frågor. Fråga. Vilka styrkor har du, Moa? Mina styrkor är att jag är bara mig själv. I alla lägen så är jag bara mig själv. Jag kan inte vara någon annan mer än mig själv. Min envishet ser jag också som en styrka. Och lika som min ärlighet, att jag är 100% ärlig i alla situationer. Finns det någonting som du ser som du har som svagheter då? Ja, det är väl min ärlighet. Det är din ärlighet? Att den kan såra ibland. Men, och att jag är envis, men det är också min styrka. Men också att jag ibland, eller mina diagnoser får affekter och jag kan inte styra dem. Det är väldigt frustrerande att jag låter mig, att jag ser de här grodorna. De kan hoppa i min mun. Jag är en ganska verbal. Jag är sällan tyst, utan det kommer liksom på en puls. Jag pratar på en puls. Och det kan ju jag ibland uppleva som min svaghet. Och det kan också vara styrka. Men nu var det svaghet. Ett enda ord, Moa. Vilket ord beskriver din personlighet bäst? Unik. Vad har du för diagnoser? Jag har en svår superskada. Dyskinetisk superskada. ADHD, autism. Plus att jag lever med lättare talsvårigheter. Mm. Vilket ibland kan ställa till mitt sitt och prata. Okej, om vi säger ADHD och autism. Vad är skillnaden på ADHD och autism? För dig? Ja, precis. Det var typiskt ADHD. Jag svarade innan frågan är ställd. ADHD för mig är att jag det är min snabbhet. Liksom att är den svår att kontrollera, ADHD:n? Kommer den bara som ett brev på posten? Ja, det kommer som en blixt, brukar jag säga. Uh-huh. Jag bara, hej, jag är här. Kan det räcka att någon säger något ord? Ja, precis. Okay. Det kan det. Men, och autismen är väl mer att jag vill ha saker på rätt plats. Struktur. Blir det obalans om det inte är struktur? Då blir det affekter. Då blir det affekter, okej. Okay. Moa, du lever med personliga assistenter. Ja. Vad är det som är så positivt med att leva med assistenter? Positivt? Mm. Att jag får leva maximalt som en kvinna i min ålder. Gör. Vad är negativt? Negativt är att vissa assistenter tar över, vissa assistenter är passiva, för passiva. Och balansen mittemellan är så svår att avgöra. Och att de, det som det är så slutar de, för det är samhället räknar yrket som ett logiskt statusjobb. Så att många har ju bara det här som assistansjobbet som tillvidare anställning. Och det skapar otroligt mycket förvirring och otroligt mycket stress för mig. Till vidare anställning, du menar att de har det här som ett jobb mellan två andra jobb? Ja. Okej. Okay.
Och det blir en stress i dig och förvirring. Och det vill jag också försöka få bort. Att det ska bli... Att det ska få mer högre saker. För assistansyrken är inte lätt. Men att vara beroende är inte heller så lätt. Moa? Ja? Vad är din största dröm? Min största dröm är att få en familj inom kort. Jag har länge kämpat för det. Och att fortsätta vara den inspiratören, glädjespelaren, influensern och bidra med ökad kunskap så att det blir ett bidragningsfritt land. Vad gör du för att du ska få din dröm att gå i uppfyllelse? För att få den där familjen, vad gör du för att det ska hända? På senare år har det kommit, eller har jag insett att varför jag har varit singel i hela mitt liv ligger ut mig själv. Jag har varit rädd för att söka mig in i ett förhållande. Och nu är jag redo, mer än redo, och det känner jag. Och jag ska väl så småningom dejta. Vill ni dejta mig? Då vet ni vad ni finns. Då vet ni vad jag finns. Moa, skulle du säga att du är en lycklig människa eller en olycklig människa? Jag är helt klart en lycklig människa. Vad är lycka för dig, Moa? Lycka är att vara närvarande i stunden och ha människor omkring mig som jag tycker om. Vilka är de mest känslosamma ögonblicken i ditt liv? 3 stycken. Oj. Det var när min mamma separerade med min platspappa. När jag fick kontakt med min biologiska pappa. Och när jag fick min första hund. Vilka är de 3 viktigaste människorna i ditt liv? Mig själv. Min mamma. Och alla mina följare, läsare, tittare, fans, you name it. Vilken var den senaste läxan du lärde dig av någon annan människa? Oj, det var nog att backa med mig själv och inte ta över situationen som jag ibland kan göra, utan då backade jag helt med mig själv och fick de andra att ta över istället. Det var jobbigt. Det var jobbigt, men det var lärorikt. Tack. Avslutningsvis, Moa, ja. Har du några ord du vill ge till den som tittar på dig? Jag hoppas att jag har charmat er och att ni har lärt er någonting om mig själva och om mig och om alla människor. Men det går inte. Men jag hoppas att ni har gillat det här och att ni kollar på nästa film, men den kommer inom kort. Jag lovar. Om det är någon som är nyfiken och har egna frågor, vad gör de då? Då kan ni mejla dem till synligfortosynlig@gmail.com. Eller så finns jag på Instagram. Frikraften heter jag där. Eller så kan ni kommentera. Kommentera heter det. Där nere. Alltså, mejla till synlig för osynlig
@gmail.com. Eller? Instagram heter jag Frikraften. Finns även på Facebook. Moa Frikraft. Eller en kommentar nedanför. Kommentar, ja. Tjingeling, tack så mycket Moa. Tjingeling, tack så mycket.